Men min själ är rätt grann ljus. Du får följa med hem. Det kan vara gott att äta lite ljus imorgon. Faktiskt. Jag är inte med för att... Men han får följa med hem. Åh fan, det var kul att få en ljus. Mushela. Ja. Ja, är det? Oj. Ja, det är bara slänga den. Den är ju kaputt. Ja, då tar vi nästa. Nej, den var för liten. Då vet man att de jävlarna står här. De kan stå här, vet du. Ja, det var fint. Tjofan. Tänkte jag vi skulle göra en ketchup på en ljus. Faktiskt. Ska vi se, då vänder vi på steken. Det blev inte så mycket kvar. Så. Ska vi ta den skinnet med.
Så. Då ska jag rensa den här med, så ska jag hålla av den. Ja, jag återkommer. Då är de färdiga. Ska vi slänga till här lite. Så. Då ska vi se. Här ska vi värma på. Så frågan är, jag steker nog inte de hela. Jag gör nog fan inte det. Vad fan är min lilla skärbräda? Ja, skit i det. Jag får ta den här igen. Jo, så tänkte jag, så, ja, det får bli en lite fetare bit där. Så, det blir lagom bite size. Ska vi se. Stäng botten. Salt. Svart. Tack. Så. Ska jag ha en sån? Ska jag ha lite sånt här med? Ströbel måste man ha. Jävla fint. Så, då är de ströbrödarna. Den skiten slänger vi där.
plocka undan den. Så. Ska vi se. Ja, det är nog rätt temperatur tror jag. Det blir bra som fan. Det blir riktigt som satan detta. Lägg inte på mig. Kanske lite högre än. Lite högre än. Ja, vad jävligt högre än. Snus. Fan, jag vill ha mitt snus. Jag gillar att ha lite smör och lite olja. Det blir lite... Det blir bättre, tycker jag. Ja, men jag har sett det här som nu... Alltid kommer jag med en smakpåse. Hur ljus smakar panerad. Jag vet hur det smakar, men ja. Lite golden crispies som man brukar säga. Perfekt tillaga. Fan vad gott. Oj. Ursäkta så här. Ja.
Ja, jag köpte han en provan. Bara filera ljusen. Skikt i rensaren, bara filera den som den är. Sen skär filéerna i lagom bitar. Sen bara ströbröd, salt, svartpeppar, lite smör i pannan och lite olivolja. Sen är det bara att köra på. Det blir supergott. Det blir skitbra. Ja, det var vad jag hade denna gången. Så det var. Håll gärna utkik efter mig som är Catch and Cook. Det kommer en del Catch and Cook och sen kommer det lite jaktfilm och lite annat. Smått och gott. Men det tar vi efter hand. Så håll ögonen. Glöm inte att gilla. Det är viktigt. Ju mer ni gillar, desto mer ser mina filmer. Glöm inte att prenumerera. Då säger vi så. Hej då!